Mikael här igen och välkommen till ännu mer Filibeast, och vi har en mystisk gäst med oss idag. Ja, tjena mitt med, det är Ekan här och idag har jag med mig Rickard. Yeah. Nej då. Och kartan. Okej, vi kör på hans server, alltså Rickards server som heter Feed the Beast. Nej, vad säger jag? Ja, någonting. Boot. Nej, men det är Feed the Beast i alla fall. Ja, Feed the Beast, ett mod. Ja. Helt lagligt. Nu ska jag i alla fall, och här kör vi vårt lilla hus. Ja. Och jag tänkte visa Erik runt lite. Du ska få lite arm. Jag har precis kommit in igen. I've got Naros ut. Ja, vi kan börja visa dig. Kolla nice där. Och för er som tittade på förra avsnittet, jag har gjort väldigt mycket off camera of course. Så det kan jag visa er samtidigt som jag visar Erik. Så Erik, prenumerera. Okej, ja. Kom vi här. Och det första jag har gjort är, kolla, voilà, där är tom. Det är helt makalöst. Hur har jag gjort det här? Jo, jag har, det kommer jag till. Aha. Jag har gjort med biomass och... Rickard, det är ju glas. Och vad är det för något? Det här är iron tanks. Stora tankar som håller massa vatten. Okej. Och det här är olika maskiner och det här är steam boiler. Och kolla den här lampan, den är jättehäftig. Om man tar bort den... Gör inte det. Aha. Nej. Men, ja, det blir helt mörkt. Alltid blir helt mörkt. Okej. Kom, det är här. Här har jag också ett... gjort ett storage room. Med till Rattler. Jag är i Santa Claus. Okej, i alla fall. Och här, voilà. Oh my god. Det här är då en steam turbine som kostar jäkligt mycket steel. Och den steam turbinen genererar el helt enkelt. Och in i de här två MFSU:erna som var jäkligt dyra att göra. Så, ja, jäkligt dyra att göra. Ja. Och ja, Erik har fått okej, nu går vi ner. Eller upp menar jag. Ja, upp. Erik, ja? Är du bra på det här Feed the Beast? Nej, jag har aldrig kört det förut. Och här är en kista. Eller? Okej. Och här var bara random kistor och okay. Här har vi lite maskiner. Ja, det är en portalmaskin i alla fall, det har jag med. Ja, portalmaskin. Vi har lite bin här. Jag har hållit på med bin off camera också. Och jag ber mig ursäkt för att jag har gått till. Så här har vi en kultivator. Ah, det här? Tagit ut dem. Vad är det för något? Det här är bin som gör då... Akta så att det inte blir poison. Så vi sticker härifrån innan det blir giftade, förgiftade. För att de kan sticka er. Här är brödmaskinen. Ja, här är vår brödmaskin. Som fixar bröd. Awesome. Så att om du kollar i den här iron chesten så är det obegränsat med bröd. Awesome. Så, vi fortsätter här bortåt. Till de här skumma sakerna här borta. Ja, här är lite skumma saker du. Oh! Ovanligt vatten. Ja. Rent. Och jag har då gjort en till pitfarm här i farmen. Så jag bara stoppar in bog earth och drar ett spackarna. Tar vi en massa pit här för att vi kan pilla på, och en stack. Och jag vet fortfarande så hemskt mycket om ursäkt för att jag låter så konstigt, för jag är väldigt kyld och täppt i näsan. Jag också, det ska jag. Och ja, här har vi någonting också. Jag har massproducerat bok earth som man använder för att fire, så att det är inget problem. Erik? Ja? Nu vill jag leka med våra portaler. Ja! Kolla, så här gör vi. Erik, kolla. Sånta. Nej, vänta! Nej, ta bort din Erik. Okej. Okay. Så här gör vi. En där. Och... Hejdå. Nej, gjorde fel. Vänta. Bara en där. Jag supplierar med en stack för att jag ska hålla dig. Det vi gör World Accurs här. Okay. Ja! Så. Vad ska vi göra? Så, och då sätter du två block och sen din portal. Ja, det var där. Där. En, två. Oj, en, två. Så. Nej, ja. Men ta bort din portal. Förlåt, jag gjorde fel. Så. Och sen fortsätter du här. Här sätter du en. Där. En, två där, okej. Och sen en, två. Två, en, två där. Okej.
Och sen så ge mig din sån här säcken. Du, jag min. Vi ger varandras. Okej. Okay. Och sen kan du en, två. Kan jag använda din? Nej, det kunde jag inte. Det gick när jag körde med Rickard. Oj. Okej. Så, jag är inte bannad längre från servern. Så jag kan komma ihåg mina serverfiler. Nej! Flying is not enabled on this server, guys. Jag tänkte att restarta servern sen, så jag fixade så. Okej, jag är inne igen. Okej, men nu hoppar jag ut från den där portalen. Nej, jag kom död då. Du dog. Okej, jag går bara runt här lite. Du dog min portugan. Nu tar jag tillbaka mina saker. Och sen böckerna. Vart är min? Ah, vart är de då? Där är en, här är en. Så gör du. Så. Okej, vad i min portal skjuter det? Plock gör den. Nej! Oj, förlåt. Nej. Och Erik. Okay, ja, jag tar ut Corey. Sätt in, Erik, sätt in så här. Sätt in, klicka, eller jag. Nej, Erik. Ja. Ta min. Håll i min portalgram och klicka R. R. Bra, och nu är du tillbaka den. Så. Okej, nu sätter du en, två och sen din. Din. Så, en, två, min. För att... Min. Nej, fel plats. Är två för att vi är lika viktiga. R. En där så. Och den här supplier med 16. En, två, där sätter jag min. Men jag behöver lite hjälp här att skaffa, jag behöver lite mer inventory space. Du måste sätta här, där jag gör, slår blocket. Okej, okay, Där ska du klicka. Ja, klickar. Där, så. En, två. Nej, inte där. Där. Och du måste ta andra. Ja, just det, jag måste ta andra. Här. Där. Och där. Så. Och sen hoppar vi. Så här. Men då kommer vi börja flyga. Oj. Jaha, så där. Jag ska sätta på så att flyg är stil. Nej, jag vill inte flyga. Alltså, skoj. Åh gud, TP har jag dör alltid när jag börjar flinga. Sorry, sorry. Erik, här är dina strumpor. Min strumpa. Shit, jag måste äta nu. Nej, jag var ingenting. Okej, vad ska vi göra? Skulle du äta på riktigt? Ja, det ska jag. Nej, men vi kan spela in lite till. Rickard, vart försvann du då? Jag är borta vid träfarmerna. Här borta. Ja, kom här, hit. Erik. Ska jag käka på riktigt? Ja, det ska jag. Okej, jag har allt vart. Vänta, Erik, vi måste klicka R. Vi måste ta bort våra portalgrejer. Okej. R, nej, inte E. Vad gör ni det här? Min går inte bort. R. Så. Och där är du. Där borta, där är det borta i träffarmen. Jag gick in i portalen som sitter på computercraft-huset. Eller lilla stoppet. Men Rickard, kan vi göra den här portalen? Jaha. Jag skriver det. Ha, det finns en tv här. En tv? Ja, finns det. Nej, men typ. Nej, men bort. Nej, men bort. Hur får jag bort den? Nej! Så. Du klickar den här... Jag har fått bort den. Jaha, tv. Nej, det är... vad heter det? En dator. Ja, en dator. Kan vi göra det? Jag skulle faktiskt göra.
Okej, kom Erik, du ska åka till mest fantastiska världen. Åka till Twilight Forest. Så. Jag ska bara visa till Erik, det här kan vara intressant för dig också. Kom bort i huset. Upp, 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 upp. Men jag kommer till, jag TP'er mig istället. Jag är så lat. Jag har det här mot. Okej, hej. Så. Så vi går hit bort. Du TP'er till mig. Nej, till mig. Nej. Alltså jag orkar aldrig gå, det är så himla långt tråkigt så jag TP'er hela tiden. Kommer ni? Ja, bra. Ja. Nej, nej, nej. Kom tillbaka, min lilla son. Vänta, snabba. Så ni ser här borta har vi Cory som Theo har gjort. Fast jag har flyttat på det. Så att, ja. Och det leder till den här mystiska kistan som ni såg förut. Och där är det farligt, så ni vill vi inte gå. Nu ska jag slå ner er. Och här är det också farligt, så det vill vi inte heller gå. Varför är det? Tänk dig stacken! Jag vet inte hur det är. Det här är lite portalrum som Theo gjorde. Portalrum? Jaha. Du kunde ju ta ut den här och då... Ja, jag kan inte gå in. Jag kan inte... Men du får inte snika och gå in. Vi loggar. Så. Here we go. Okej, vad kommer vi behöva? Vi ska gå in i Twilight Forest, så vi kommer behöva vatten. Det är inte vad jag väntar. Jag TP mig istället. TP, lösningen på alla problem. Nu ser vi, så vi borde göra såhär urkav. TP, lösningen på allt. Ja. Okej, en diamond. Och så ska vi skaffa lite blommor. Step on the ground. Chom. Move it all around. Tapp i det här. Nu ska jag... Copyright. Jag har alltid sjungat. Okej, ska vi gå till det här Twilight-matakungen nu? Ska bara fundera ut... Ja, jag har blommor. Ska bara fundera ut ett bra ställe för den. Bean. I love. Jag vet inte, där man går mest så råkar man alltid gå in i portalen. Det är just det jag försöker förhindra. Vi sätter den här borta. Vi gömmer en för Theo. Ja, vi gömmer en gör in här bara. Här är inte en jämn portal. Vi sätter den här. Vad ska det där vara? Det ska vara... En värld där du aldrig kan... Alltså varför kommer det så här grönt vatten? Är det så här någon liten berg som spitter? Nej, det är just den där biomen som vi är i. Det är mini jungle. Åh, oh, jag hatar sån där spivatten. Rickard, gillar du att äta det? Nej, det gör jag inte. Jag ser på honom. Jag har så snyggt face. Men ska vi inte käka snart? Nej, ska vi inte gå in i Twilight-matakungen? Skit, jag behöver två till blommor. Harald, fixa två till blommor. Och inte från bina. Jag såg bara en. Jag har en! Okej, jag gör mig redo för diamonden. Harald, sätt de här två. Okej, alla har linkingbooks. Portal! Alla har portal. Alla har så här linkingbooks, så här böcker som går till det så veckans age, va? Och jag måste sluta mig, en sekund. Jag mutar mig nu, hejdå. Erik, Harald och Erik. Snut. Jag äter. Jag har inte. Nej! Okej, jag är tillbaka. Vi säger tre, sen okay, hoppar alla in. Okej, Harald, du får stå där. 1, 2, 3, jag har inte gjort det än. Okej, alla akta, för det kommer komma blixtar. Jag måste bara kolla så att det inte är under ett träd. Sikta på Harald. Okej, förhoppningsvis kanske det där trädet kommer att brinna. Fy dig. Okej, 3, 2, 1, akta! Oh my god! Vänta! 3! Okej, så vi kommer lagga feta mycket. Det händer inget. Alltså, ingenting händer. Jo. Lycka, du fastnar i luften. Så? Ja. Va? Ingenting jag hoppar, jag, för mig jag står det downloading terrain. Åh, jag är inne. Ja, nu. Okej, nu kommer jag. Okej, jag sätter en waypoint.
Portal. Okej, Erik, här är en skithäftig värld. Och kolla Erik, där är en myra. Det är en insekt, Erik. Vi dör en. Okej, hörni. Hörni, sätt en waypoint här. Jag borde ta med mig en bok. Nej, men alltså en vanlig bok. Som går hit. Saksamma. Only a book can do it. Only a butcher can do it. Vänta, alla sätter ut en portal, eller jag sätter ut en portal. Jag sätter ut en waypoint. Men alla kan gå igenom hålet portal, så att... Bara du kommer ihåg vilken... Bara du kommer ihåg vilken portal du satte. Erik, tog du... Okej, vänta. Hörni. Åtta. Wow! Wow! Nej, men allvar, okej. Har jag sett, Erik? Okej, Erik, du går. Någon av er sätter portal och kommer ihåg vilken det var ni satte. Så kan alla gå igenom hållets portal sen. Okej, jag ska faktiskt ta lite av det här träet, för det är coolt. Nej. Det är en insekt som åker fjong till. Den är överallt. Erik. Insekt som åker fjong. Ska jag hugga ner den? Nej, nej. Jag behöver inte hugga ner dem, de är inte farliga. Jag dödade den! Haha! Erik, du behöver inte vara rädd för dem. Det är en fjäril, jag dödade hon. Det är en hona. Jag döper dig till... Nej! Hon är fjäril. Varför inte han? Nej, hon vill hitta... vad är det här? Brott. Något speciellt. Pumpor! Brott. Ja, kolla! Erik, hit i kabelstornet. Och vart i kabelstornet är typ... Du gick åt andra hållet. Det är dåligt för 27, så. Ja, bra. Har ni vänta upp på kunden här? Jag fick ta moss i vart försvann... vart är Rickard? Not hörni. Rickard! Au! Vad är du, Erik? Kvart i power. Erik, gå ner, det är typ några lianer. Okej, vi hugger ner dem. Nej, jag fick inte dem. Vi är här. TP. Och där är du! Nej, det var en fladdermus. Tackar. Här är jag. TP, Erik. TP är lösningen på allt. En sån här liten makafrån-skit. Jag döper dig till... Jag har två såna. Jag döper dig till Greta. Du lyser upp! Rickard, då kan vi sätta dem i vårt hem så de lyser upp åt oss. Jag döper dig till Greta. Kom igen, nu går vi in här i den mörka, läskiga... Jag tror vi har spelat in typ i 20 minuter nu. Okej, så vi tar ett snabbt break och så är vi tillbaks. Vi ses nästa avsnitt, hej då! Ja, hej då!